Ja, det här är en bild från Ljungbyån och en bild från Stora Binga som inte ligger långt härifrån Kalmar. Och här har jag varit ganska så mycket och fotograferat både på våren och på hösten. Och det som är lite speciellt på våren, det är att det vandrar upp fiskar, både mört, id och en fisk som heter vimma, som vandrar upp från havet upp till de här strömmarna för att leka och lägga ägg. Normalt kanske man tänker sig att lax och öring leker i de här strömmarna. Men det är också, de här strömmarna är också oerhört betydelsefulla för många andra fiskarter. Och när man ska plåta de här då gäller det ju att vara lite försiktig. Så att jag tar på mig min torrdräkt och sen så lägger jag mig här i vattnet. Stilla. Det gäller att ligga riktigt stilla. Och det sjuder av fisk här. Det är liksom, det plaskar och stänker. Och så ligger jag där i ån. Och så ligger man, och man märker ju när jag kliver i så här att fiskarna, de liksom drar sig bort lite. Så det gäller att bara ligga helt stilla. Så får man ligga där kanske först 20 minuter, en halvtimme. Och man känner att man börjar frysa och liksom nästan skaka så här lite. Jag märker hur fiskarna börjar vänja sig. Så att de kommer närmare och närmare. Och vid ett av tillfällena när jag låg där så var det så att då hade fiskarna börjat komma nära. Och jag frös som bara den och var jättekissnödig. Men de kom precis nära, jag skulle precis ta och fotografera. Och då märker jag hur alla fiskarna, de bara försvinner. De blir jätterädda. Och jag bara, vad är det som händer? Jag har legat hur länge som helst utan och bara väntat. Och så hör jag en röst bakom mig. Så här. Hallå där, är du död eller levande? Och då var det någon som trodde att jag hade kollapsat där i bäcken.